aspetta che tu dico, basta con me. Petri, men, jag måste fråga dig. Hon är en av de sista urfolket livet som är sanskrit urfolk. Det fanns preussar. De mördades under andra världskriget. Det var holocaust. Och preussarna, de mördades under andra världskriget. Agnes tillhör liv i urfolket. En av de allra sista, hennes mor, farmor är sista som pratar liv i språket. Men hon står 12 år i kö och får inte bostad. Hon kan inte bilda familj eller någonting. Och de har inga rättigheter vad som helst. Plus att jag blir spärrad i Haning bostäder och jag vet inte vad. Och min andra dotter likväl. Alltså jag säger det som jag sa tidigare. Ni måste prata med Haninge bostäder. Ni måste prata i så fall med ordförande. Men vad är det för idé att gå till val när du har all makt? Nej. När det gäller Haninge bostäder. Du är största chefen på socialförvaltningen. Jo, men, jag har en idé jag kan ge dig. Ett förslag du kan ändra på Haninge. Okay. Det är att de här pumparna vid tågstationen.